Hallå där, jag har en ledig dag. Välkomna till Sveriges första stad. Detta är Stora gatan i Sigtuna. Den här veckan turister jag i vackra Sigtuna. Jag besöker en av världens bästa fotbollsdomare. Och så Killer Facts förstås. Everton Middlesbrough. Jag kan inte tänka mig något annat än en etta på Goodison Park. Och så har vi Hull mot Arsenal. Arsenal är på gång. Berg två. Leicester Burnley. Det är dags för mästarna att vakna till nu. Och det gör de hemma på King Power Stadium. Vardy, Mahrez och company vinner. Säker etta. Har du inga körsbär? Nej. Varför då? Det är slut för säsongen. Det är slut för säsongen. För The Cherries. Bournemouth. Manchester City, Bournemouth. Etta. Oj, det här är hundslagsmål på Stora gatan i Sigtuna. Jag träffar Peter Lund. Vad är du där? Jag träffar Peter Lund. Han är tipsexpert här i Sigtuna. West Brom mot West Ham. Vad tror du där? Säkerheta. Bra Peter. Och så har vi Huddersfield mot Queen's Park Rangers. Huddersfield som toppade Championship. Jag skulle nog sätta alla kryss som jag fick. Ja, kryss. Alla tecken. Ja, Peter är tipsexpert. Och det är inte av någon slump. Tack Peter. Tack. Åh, glass i glassen god. En våffla, tack. Ipswich, Aston Villa. Etta. Newcastle, Wolverhampton. Rafael Benitez börjar få stil på Newcastle United. Det blir en säker victoria hem på St. James's. Etta. Barnsley Reading, kan vi sätta en etta på den matchen? No comprende. Då ska jag tala om för er att det Barnsley möter Reading hemma och nu sätter vi etta på den matchen. Okej? Okay? Ja, och, tack. Bristol City Derby. Vad gäller det för något då? Ja, det är en match. Ja. Fotboll. Fotboll. Ja. Bristol City. Och? Derby. Ja, jag håller på Bristol City. Det har jag alltid gjort i hela mitt liv. Ja, det har jag med sig. Ja, ja. Då sätter vi. Där, var det? Där är ni. Etta. Härligt. Ja. Ja, egentligen så håller jag ju inte på Bristol City. Men vad gör man inte för konsten? Vad tror du om den här slipsen? Den där blir klockrig. Vad tror du om Burton Brighton? Brighton. Ah, tvåa. Det gäller att vara fin när man ska träffa en av världens bästa domare. Är det här du håller i för? Välkommen. Långa kliv. Ut. Så. Vad är det bästa med att döma fotboll? Att man får mitt i smeten, mitt bland alla spelare. Vara med, känna, liksom, lukta på fotbollen, se hur fort det går, se hur otroligt skickliga de bästa spelarna är. Blir inte ledsen när du får skäll, för det får ju alltid domarna. Det ingår lite grann i yrket ibland. Får jag skäll av en kunnig kollega, en erfaren observatör, en domarkommitté, då tar jag åt mig. Om det är en journalist, med all respekt, så kanske jag inte alla gånger lyssnar på det. Vem är din bästa kompis i domarvärlden? Ja, om man bortser från alla svenska härliga kollegor så är det nog Mark Lettenberg, engelsmannen. Det var en turnering i Luleå, min hemort av alla ställen, och han var uttagen och dömde där och var inte alls lika duktig domare som han är idag. Och hade en match där han var på väg in tredje varning till en spelare innan han kom på att oj, den här spelaren ska ut. Nej, fantastisk domare och en bra kille. Du gör alltid så här. Gjorde alltid sådär. Vad var det för tics? Jag har ju två döttrar och de tyckte, pappa när du är på tv, kan inte du göra något och vinka till oss? Ja, men då gjorde jag det här, lite klia där. Och det tyckte de var jätteroligt när de såg framför tv. Det var liksom min hälsning till dem. Så nu har jag en ny hälsning. Ja, hur ser den ut då? Det är en hemlighet. Du, ditt förhållande till engelsk fotboll. Hur är det? Uppvuxen med naturligtvis. Jag född 74, började se tips extra, såg matcherna. Tippade jättemycket, framförallt jag och min farbror spelade 12 rätt som bäst. Nottingham Forest är ditt favoritlag. Ja. 1980, fotbollsskola. Man blev indelad i olika lag och mitt lag blev Nottingham Forest. Det var ju självklart. Och då var de regerande Europacupvinnare under Brian Clough. Exakt. Ja. Nottingham Forest är det enda laget som har vunnit fler Europacuper än ligatitlar faktiskt. Ja. Och ett av få lag som har försvarat det utan att vinna sin egen liga. Så vill jag gratulera till nyförvärvet Niklas Bentner. Ja, det kan vi diskutera. Vi kan väl träffas några månader och se om det var en bra värvning eller inte. Vi får se, kanske. Har du sett något där med mot Notts County? Jag har sett på tv, aldrig varit på plats faktiskt. Nej. Jag har varit på City Ground men inte sett just där. Nottingham Forest hemma spelar mot Norwich City.
jag är ju en sån här människa som tippar mycket med hjärtat och med hjärnan. Och jag tror faktiskt att Nottingham har en bra chans. Det är ändå en bra fas just nu. Hemmaplan är hemmaplan. Serien har inte satt sig riktigt. Hur pass bra är de? Så att, jag skulle säga en etta, men jag skulle nog gardera upp med ett kryss. Det gör du rätt i. Det blir kryss. Tack så mycket, Jonas. Tack. Tack. Vad säger vi om match 13? Yes! Alltid kryss i match 13! Nu drar jag till Kanada! West Ham United har haft en tung start på säsongen, men det är nästan alltid målgaranti när de är i farten. West Ham har gjort mål i 17 raka Premier League-matcher, allt sedan 1-0-förlusten mot Southampton den 6 februari. Det är Premier Leagues längsta målsvit. Hull City har inlett säsongen överraskande bra. Och Hull, ska ni veta, är ett spelande lag. Förra säsongen passade de bollen inom laget 22 105 gånger. Och passade bollen rätt 78,3% av de gångerna. Klart bäst i The Championship. Burnley är mycket starka när de gör det första målet. Det är viktigt för dem. När de har gjort det första målet är Burnley obesegrad i 28 raka matcher. 25 segrar, 3 oavgjorda. Imponerande. Stryktipsvänner, grundraden är satt. Var sitter era garderingar? Lycka till!